Hej på dig. Mitt namn är Charlotta Hilli och jag fungerar som forskare i programmet Digili. I de följande videoklippen kommer jag att diskutera den tematiska analys som jag har inlett hösten 2021. Analysen baserar sig framförallt på intervjuer med processgrupperna och specifikt de processgrupper som utvecklat distansundervisning av olika slag. Vid analysen har jag identifierat några teman som jag gärna vill presentera. Det handlar om den synkrona distansundervisningen, alltså undervisning i realtid. Och så finns det den asynkrona distansundervisningen som alltså sker fördröjt. Men så har också organisatoriska faktorer dryftats i intervjuerna. Och den digitala lärmiljön har likaså varit en återkommande faktor. Och den digitala lärmiljön fungerar egentligen som en röd tråd i den här presentationsserien. Jag väljer att dela upp mina videoklipp på det här sättet för att också visa på en rent didaktisk aspekt av att presentera sitt material digitalt. Desto tydligare klassificerat och kategoriserat material är, desto enklare är det för dem som lyssnar och tar del av materialet att hitta det och använda det. Och det här är också sådant som forskning har kunnat bekräfta.